vänner, så ska jag för er berätta vad en gosse gjorde. Det är nu länge sen, men nog lever minnet kvar i Smålands sköna dalar. Katthult, Lönneberga, det var den gossens hem. Gud, geda mig som barn, han var ej värre tänkas kan. Och Emil var det namn han bar, ja, Emil hette han. Sing dudelvej, sing dudelvej, sing dudelvej. Sing dudelvej, sing dudelvej, Gud, geda, geda mig. Hör nu på, god vänner, så ska jag för er berätta vad vår Emil gjorde en dag i sköna maj. Upp i Katthults flaggstång hissade han sin lilla syster. Stod sen långt och såg henne hänga där på svaj. Hy, geda mig som barn han var, fast Ida var rätt nöjd. Du, ingen annan svävat har på denna höga höjd. Emil! Nu ska höra hur han i grönsakssoppan dök på huvudet ner och se satt där stenhårt fast. Ut i mosins soppskål, ty hans öron var för stora, så det blev att fara till doktorn det med hast. Hujeda mig som barn han var, tror inte också ni att den som blott en soppskål har vill ej ha gossar i. Det var inte meningen, pappa. Nej, nej. Vad menar du med det, Lina? Varför säger du nej, nej? Du tror väl inte att Emil slår sönder fönsterrutor med flit heller? Det har jag väl inte sagt. Och förresten, gör han inte värre husen slår sönder fönsterrutor så går det väl an. Men det gör han! Ja, det gör han. Varenda dag gör han hus. Hur geda mig. Jag har aldrig sett maken till unge. Emil är en liten rar gosse. Kom ihåg det, Lina. Och vi älskar han precis som han är. Ja, tänk för att vi gör det. Det sa du sant, lille Ida. Ja, förresten ska jag säga dig, Lina, att det kan olyckas för oss lite var. Du slår väl sönder du också ibland? Ja, snälla Krösemaja, det gör jag. Men inte en gång i kvarten. Den där Emilia. Det var allt en liten illbatting till pojke. Och Katthult, Lönneberga, det var den gossens hem som det står i visan. Där bodde också Emils pappa som hette Anton Svensson. Emils mamma som hette Alma Svensson. Emils syster som hette Ida. Drängen som hette Alfred. Pigan som hette Lina. Ja, och så Emil som hette Emil. Och Krösa-Maja förstås, henne får vi inte glömma. Det var en liten torparkärring som kom till Katthult titt och tätt för att hjälpa till när Emils mamma och Lina hade för mycket att göra. Djur fanns där också i Katthult förstås. Det fanns två hästar, Markus och Jullan. Gamle Jullan, du är alltid snäll gammel mär. Ett par oxar. Bara dra på! Då är det inte sluten! Höjt! Åtta kor och tre kviger.
Kosötra! Kosötra! Tre grisar. Oh, nu var de hungriga, tror jag. 10 får och 1 lamm. Bä, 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 vita lamm. Har du någon ull? Ja, det har du. 15 höns och 1 tupp. Pull, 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 pull. Miau. Och 1 katt. Du är en snäll katt, du Månsan. Nu vet du vilka som fanns i Katthult. Men framförallt fanns där ju Emil som gjorde hyss nästan varenda dag. Och varje gång han hade gjort ett hyss fick han sitta i snickarbon för att ångra sig. Men han behövde inte sitta där så särskilt länge. Bara tills du tänkte över ditt hyss ordentligt så du inte gör om att det igen. Emil hade i mysse och i bysse. Det var det finaste han hade. Myssan hade hans pappa köpt i stan. Och byssan, det var en träbössa som Alfred hade tält åt honom. Annars kunde nog Emil ha tält sig en bössa själv för all del. För han var duktig att tälja och skära i trä. Och jomensan. Och varje gång han satt i snickarboden efter något hyss så tällde han sig en liten rolig trägubbe. På det viset fick han till sist 369 trägubbar som stod där på en hylla. Det var väl inte dåligt? Det här är min 84:e, tror jag. Och den ska snart vara klar. I köket i Katthult stod en gammal soffa och i den soffan sov Lina. Inget kunde få liv i henne före klockan 4:30 på morgonen när väckarklockan skrällde och stod hon måste ut och mjölka. Men en morgon väcktes hon i alla fall av någonting annat. Herre barn, vad skriker du för? Det var en råtte! Den sprang rakt i ansiktet på mig. Och hur var det? Va, har vi fått råttor i köket? Jo, det var snyggt. Vi kan ju äta upp och bröd och fläsk för oss. Ja, och mig. Nej, nej, nu går vi och lägger oss igen. Och du Lina, sov en stund till du. Snart ska du upp och mjölka. Emil bestämde sig för att fånga den där råttan. På natten tassade han upp ur sin säng och satte en råttfälla under slagbordet i köket.
Och sen kröp han till sängs, mycket nöjd med sig själv. Hela Katthult sov, både människor och djur. Natten gick och så blev det morgon. Emils pappa gick som vanligt upp tidigt för att få sitt morgonkaffe i lugn och ro. Han satt där vid köksbordet och hade det skönt. Han sjöng lite för sig själv och vickade med tårna. Vad i alla tider? Emil! Det är så glad så vi skriker för att hoppa är fast. Hon trodde Emil, ja, men i nästa sekund kom hans mamma rusande. Fort ut i snickerboa med dig, innan pappa får stort hon i råttfälla. Annars tror jag din sista stund är kommen. Emil! Fram på eftermiddagen blev Emil utsläppt ur snickarboden i vanlig ordning. Han hade just tält sin 98:e trägubbe. Det var bara 2 kvar till 100. Emil, kom ut! Vi får pall till middag idag. Härligt! Jag ska äta 18 stycken. Palt gör man av grisblod som man blandar med mjöl och kokar till stora svarta klumpar med fett fläsk inuti. Emils mamma stod just i köket och rörde ner mjöl i ett stort fat fullt med blod. Var är pappa? Han ligger där ute och vilar sig. Emil kikade ut genom köksfönstret. I gräset nedanför låg hans pappa och vilade middag. Emil skämdes när han såg kluten omkring pappas tårta och han ville gärna göra sin far lite glad igen. Så han tog paltfatet. Pappa! Han tog paltfatet och höll ut det genom fönstret. Pappa, vi får palt till middag. Titta här! Mm. Emils pappa blickade upp mot Emil med dystra ögon. Än hade han inte glömt råttfällan, det märktes. Titta pappa, så mycket paltsmet! Oj! Emil! Nej, Emil! Fort ut i snickerboa med dig! Förrömmade unga! Åh! Emil! Åh! Ja, kan man tänka sig så hemskt. Paltsmeten for rakt ner över Emils pappa. Ett sånt elände. Emils mamma sprang om igen till snickarboden med Emil. Och där satt Emil och täljde sin 99:e trägubbe. Men innan dagen var slut skulle det bli en gubbe till, nummer 100. Emils mamma satte Lina att göra raggmunksmet istället. Och vid det laget blev Emil utsläppt ur snickarboden. Då satte han igång och leka med Ida. Det lekte sicken blås. Det var en springlek som Emil hade hittat på. Sicken blås! Emil och Ida sprang runt för glatta livet genom farstun och köket och kammaren. Och varje gång de möttes stack de pekfingret i magen på varann och skrek. Sicken blås! När Emil på 88:e varvet kom rännande ut i köket mötte han Lina. Hon bar raggmunksmetfatet mellan händerna. Emil hade glömt hur kittlig Lina var. Utan vidare stack han pekfingret i magen på henne och skrek. Sicken blås! Ingen vet hur det gick till. Det enda som är säkert är att Emils pappa just kom inom dörren och fick all smeten mitt i synen. Emil! Och det var så det gick till att Emil hamnade i snickarboden för tredje gången samma dag. Han firade ett litet jubileum genom att tälja sin 100:e trägubbe där. Men han var inte på något jubileumshumör, tvärtom. Han var arg som en ättermyra. Kan jag hjälpa att farsan är vägen överallt? Man kan inte ens gilla upp en råttfäll utan han går och fastnar i den.
Nej, det var inte så här Emil hade tänkt sig sitt 100-gubbesjubileum. Han kunde ju inte ens bjuda Alfred, för på lördagskvällarna satt Alfred vid drängstugan och vänslades med Lina. Amanda, jag vi ej längre älskar, ty nu en annan mitt hjärta fängslar, och hon ska bliva min trogna brud. Gråt ej, Amanda, nu är det slut. Amanda dignar då ner till jorden, och himlars gud, vad är jag då vorden? Må gud alena nu straffa dig, som är så otrogen emot mig. Amanda gångar sig ner till stranden, hon tager avsked med vita handen. Adjö, farväl min otrogna vän, vi träffas åter i himmelen. Kan du inte näke till att du har lövet och gästare med mig? Ja, jag kanske har sagt någonting om det, men... Vadå, men? Men tjat inte om det, för då tappar jag sugen direkt! Lina ville sitta i fred med Alfred vid drängstugan, och därför var hon mäkta belåten att ha Emil i snickarbon. Men hon visste inte vad Emil hade för sig under tiden. Gissa vad han gjorde. Jo, det fanns en öppen spis i snickarbon, och Emil tog sig för att klättra ut genom den sotiga skorstenen. Om du någon gång har försökt klättra ut genom en trång skorsten, så vet du hur svårt det är och hur svart man blir. Men du ska inte tro att det kunde hejda Emil. Och varför bad du om mitt unga hjärta? Och varför tvang du mig att älska dig? Och varför brann din kärlek icke längre? Och varför har du övergivit mig? Vad är det? En myling! Det sitter en myling på taket! Myrlingar, det var en sorts små spökbarn som de var rädda för i Småland förr i tiden. Och de hade Krösa-Maja berättat många hemska historier om för Lina. Undra på att hon var rädd. Den där lilla myrlingen, den känner jag igen. Kom ner, Emil, så går vi och bad. Hopp, Emil! Och Lina som trodde att du var en myrling. Ja, det var den lördagskvällen. Jag har aldrig sett maken till unge. Ja, det var den lördagskvällen. Alfred och Emil gick ner till Katthullssjön och badade. Det behövde Emil. Du och jag, Alfred. Ja, du och jag, Emil. Det tror jag det. Vet du att det är mörkt om natten?
Livet i Katthult gick vidare. Emil kom undan för undan på nya hyss som gjorde hans liv rikt och omväxlande. Alfred gjorde inga hyss, men han hade i alla fall bekymmer. För det var en sak han skulle säga till Lina och han tordes inte. Hurra Alfred, har du sagt det där till Jenny? Vilket då? Att du inte vill gifta dig med Jenny. Nej, det har jag inte. Varför gör du det inte? Det måste sägas lite fint, det har jag ju sagt. Det är liksom lite finkänsligt det här, förstår du? Annars blir du ju ledsen. Men du måste säga det snart. Ja, jag ska. Jag bara kunde komma på något fint sätt. Flickan sa sist så här: det är vår, kom håll mig kär. Vårens tid är så kort, snart den rinner bort. Kärlek kom och kom, ljus som vårens blom. Lika skön och lika kort, svinner lika fort. Flickan sa sig så här: kom och håll mig kär. Ty min tid är så kort, snart jag vissnar bort. Nu står jag i blom, kärlek kom och kom. Blomningstid förgår så fort, livet är så kort. Flickan sa, kommer höst, finns för mig ej kärlekströst. Som en dröm svinner bort, så är livet kort. Men i jordens famn, där jag når min hamn, ska jag ännu sakna den ljuva kärleken. Sucka då i min grav, ge mig en och hålla av. Inget mer ber jag om. Kärlek kom och kom. Alfred var en snäll själ minsann, och han visste sig ingen levandes råd hur fint han skulle kunna få fram det där till Lina. Att han inte ville gifta sig med henne. Men så en lördagskväll. Alfred! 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 Ja, så där är du, Lina. Ja. Lina, det är en sak som jag länge har tänkt att säga dig. Vadå, Alfred lille? Vad är det du ska säga? Ja, du... Det där gifteriet som vi har talat om. Hör du, det tar vi och skiter i. Ja, så sa han, stackars Alfred. Han kunde inte tänka ut något finare sätt att säga det på. Ändå hade han grubblat så länge. Lina blev förresten inte ledsen. Skiterit, tror du, ja. Det ska du väl få se då. Och Alfred förstod i den stunden att han nog aldrig skulle komma ifrån Lina. Men just den här kvällen ville han vara lycklig och fri. Han tog med sig Emil ner till Katthultssjön och de satt sig och mötte abborrar. Det var en kväll så skön som den bara kan vara i Småland. Koltrastarna sjöng, myggen surrade och abborrarna nappade friskt. De hade det ganska bra där de satt, Emil och Alfred. Vet du vad jag ska göra imorgon, Alfred? Nej. Är det något hus? Det vet jag inte. Det vet jag aldrig förrän efteråt.
soppan dök på huvudet ner och sen satt där stenhårt fast. Ut i mosin soppskål till hans öron var för stora, så det blev att fara till doktorn det med hast. Hur geda mig sånt barn han var, tror inte också ni att den som blott en soppskål har vill ej ha gossar i. Sing dudelej, sing dudelej, sing dudelej. Den här dagen hade de köttsoppa med grönsaker till middag i Katthult. Måste du sörpla så där, Emil? Ja, annars vet den inte att du suppe. Alla fick äta så mycket de orkade och sen var skålen tom. Det var bara en liten, liten slurk kvar på botten. Den slurken ville Emil ha och det enda sättet att komma åt den var att köra ner hela huvudet i soppskålen och sörpla i sig slurken. Men sen skulle Emil dra ut huvudet igen och kan man tänka sig... Jag sitter fast! Nej men käre barn! Vänta, nu ska jag... Aj! Ett sånt stolleprov! Vad skulle du köra ner huvudet för? Jag är rädd. Tänk om Emil aldrig kommer ut. Vår fina soppskål! Vad ska vi nu ha ärtsoppa i på torsdag? Vi ska väl inte ha pojken i skålat det på torsdag, dumming. Men käre hjärtanes, hur ska vi få ut han? Vi får ta spiskroken och dunka sönder skåla. Nej, är du från vette? Den har ju kostat 4 kronor, skåla. Titta, Emil gråter. Det gör jag visst inte. Det är köttsoppe. Vi får ta till spiskroken, det hjälps inte. Nej, aldrig i livet. Skålen har kostat 4 kronor. Nej, då är det bättre vi får till doktorn i Marianne Lund. Han tar i alla fall bara 3 kronor. Och på det viset tjänar vi 1 krona. Ja, det gör vi. Vad bra. Mm. Kom, Emil. Vi får ju lov att snygga till dig när du ska till doktorn. Och kan med honom går i alla fall inte. Och inte tvätta öronen på en heller. Nej, men det skulle behövas, det vet jag. Jag får försöka krafts ur det värsta. Jag kan nog få in pekfingret så pass. Aj! Åh! Vad är det nu? Jag får inte ut fingret. Aj! Jag sitter fast. Jo, så går det. Är ni från vette, alla människor? Är det ingen mer som ska klämma in sig soppskola? Gör det för all del, så kan jag ta stora höskrinna och frakta hela Katthult till doktorn Marianne Lund. Men Emils mamma slit till ordentligt och då fick hon loss fingret som väl var. Nej, du får ha örna som det är, Emil. Ja, då är jag ändå lite nyttigt av den här soppskålen. I doktorns väntrum i Marianne Lund blir de häpna när Emil klev in med soppskålen på huvudet. De tyckte synd om honom, doktorn också. God dag på dig du. Hur mår du då, där inne? Tackar bra. Oj. Pang, sa det när Emil bockade sig och dunkade huvudet i doktorns skrivbord. Och där låg skålen och hade gått mitt i tu. Jaha, nu har jag 4 kronor. Jaså, ja, då tjänar ni ju ändå 1 krona. För jag brukar få 5 kronor när jag tar ut små gossar ur soppskålar. Och nu klarar han ju saken själv. Ja, så då kostar det inget då. Det var angenämt. Förresten så kan jag limma ihop skåla igen, tror jag. Pam pam pa dam pa di pa du pai pam pa di pa di pa du pai pa da pa. Sen for katthultarna hem. Och Emils pappa var så glad för att Emil hade sparat in en hel krona. Mimar ho lunker fälle med. Fast hos och knäger bänter det. Vad hjälper det? Pinner och vekan ho väl bra. Trave det gör ho temligt bra. På jämner väg. När de kom hem limmade Emils pappa ihop soppskålen och ställde den på bordet i kammaren. Sen gick han ut. Men så småningom kom Ida och Emil in och de kikade på den fina soppskålen som hade varit ute och farit så långt. Tänk, den har varit ända i Marianne Lund. Mm. Men hur gjorde du när du skulle få in huvudet i skålen? Det var ingen konst, må du tro. Jag gjorde bara så här. Aj!
Jag sitter fast. Mamma! Det första Emils mamma såg var Emil som stod med soppskålen över huvudet. Nej, men Emil! Åh, förgrömmade unge! Då tog hon spiskroken. Sen kunde den soppskålen aldrig lagas mer. Emils pappa, som hörde skrällen, kom inrusande. Men inte ett ord, sa han, Emils pappa, inte ett ord. Emil, förgrömmade unge! För er berätta vad vår Emil gjorde en dag i sköna maj. Upp i Kattuns flaggstång hissa' han sin lilla syster. Stod sen långt och såg henne hänga där på svaj. Ty gela mig sånt barn han var, fast Ida var rätt nöjd. Ty ingen annan svävar tar på denna höga höjd. Det här var verkligen en dag att hålla kalas på. Solen sken över Katthult, sirener och äppelträd blommade. Luften var full av fågelsång, kaffebordet var dukat, allt var klart. Nu fattades väl ingenting. Ja, men du har ju glömt att hissa flaggan, Anton. Jag visste väl att det var något som fattades. Koa kalver, kom med samme! Ska hon nödvändigt kalve just när vi ska till och ha kalas? Kom, Ida! Det brukar! Det måste vi se! Nej, nej, nej! Inte nu! Inte nu när ni har finkläderna på! Stann här! Jag kommer snart tillbaks! Emil och Ida blev ensamma vid flaggstången. Ida böjde huvudet bakåt så långt hon kunde och kikade upp mot guldkulan i toppen på stången. Åh, så högt! Ja. Det är hög flaggstång vi har. Om jag satt där uppe då kunde jag nog se ända till Mariannelund. Vill du att jag ska hissa upp det? Du är tokig. Det går väl inte. Det vet du ju inte förrän vi har försökt. Jag vill se Mariannelund. Då ska du få det då. Emil krokade fast flagglinan i Idas skärp och sen var det iväg med henne ända upp till toppen av flaggstången. Vad ser du för någonting där uppe? Allt möjligt. Vadå? Jag ser kyrkan i Lenneberga. Ser du inte Mariannelund? Nej. Vill du komma ner då? Nej. Lönneberga. Men nu började gästerna komma och bland dem var den fina fru Petrell som kom farande ända från Vimmerby för att få smaka på mor Almas goda korv. Åh, det var så festligt allting och flaggan var hissad. Jo, den var hissad, det såg hon, fastän hon var lite närsynt. Anton, titta där! Titta på flaggstången! Det är bara jag ser hela Lönneberga! Emil! Lilla Ida blev hastigt nerfirad och sen... Ja, sen... Förgrömmade unga, nu blir det snickerboa för tid och evighet! Hon ville ju se Mariannelund! Jaså, hon ville det! Pappa! In med dig, snickerboa! Hon ville ju... Där kan du sitta och begrunna din hus, förgrömmade unga! Jag är fattig bonddräng, men jag lever ändå. Dagar går och kommer medan jag knogar på. Harvar, sår och plöjer, mockar, gräver och bär.
går bak mina oxar, höjtar, visslar och svär. Jag är fattig bonddräng och jag tuggar mitt snus. Och när lördagen kommer vill jag ta mig ett rus. Sen när jag blivit livad vill jag tampas och slåss. Vila hos en fläcka vill jag också förstås. Sen så kommer söndagen och då vill våran präst att jag ska i kyrkan, men då sover jag mest. Prästen kan väl sova hela måndagen, men för en fattig bonddräng börjar knoget igen. Så går hela veckan, alla dagar och år. Jag går med min lie och jag plöjer och sår. Jag kör mina oxar och jag häschar mitt hö. Harvar, gnor och trälar och till sist ska jag dö. Står där fattig bonddräng in vid himmelens port. Lite rädd och ledsen för de synder jag gjort. Man ska inte supa, hålls med fläckor och slåss. Herren Gud i himlen är väl missnöjd förstås. Men då säger Herren, fattig bonddräng, kom hit. Jag har sett din strävan och ditt eviga slit. Därför, fattig bonddräng, är du välkommen här. Därför, fattig bonddräng, ska du vara mig när. Åh, jag fattig bonddräng står så still inför Gud. Och sen klär han på mig den mest snövita skrud. Nu du säger Herren, är ditt arbete slut. Nu du fattig bonddräng, nu får du vila ut. Höstmörkret låg tungt över Katthult. Redan vid tretiden på eftermiddagarna måste man tända fotogenlampan i köket, och sen satt de där allesammans och pysslade var och en med sitt. Emils mamma satt vid spinnrocken och spann. Emils pappa pliggade skor. Alfred lagade sina strumpor. Lina och Krösa-Maja kardade ull. Och under tiden gjorde Krösa-Maja sitt bästa för att skrämma upp Emil och Ida med sina hemska historier. Jo du, då har du aldrig sett en varg inte. Men, ser du, när jag var liten, då fanns det pintjockt med varg här i Småland. Men de grävde varggropa i skogen, manfolke, som vargen gick och trall i, och sen sköt de honom. Då var väl du rätt, Krösa-Maja? Jo. Och vet ni vad det fanns som var ännu värre? Nej, vad då? Varulvar. Hugeta mig. Varulvar? Vad är det? En varulv, det är en... jag vågar inte ens att säga det. Den ena hälften är en människa. Och den andra hälften är varg. Och han är ute och smyger bara när det är månsken. Han är så gott som ett spöke, förstår ni? Och du, Krösa-Maja, sitt inte och skräm upp barnen nu igen. Jo, gör det. Förresten, hur gör man en varggrop? Jag tror jag ska ta och göra med en. Det finns väl inga vargar nu heller? Det vet du väl inte om du inte har någon varggrop att fånga dem i? Emil ville gärna fånga en varg, och nästa dag satte han igång med att gräva en varggrop. Alfred hjälpte honom. När gropen var färdiggrävd täckte Emil och Alfred den med granris, och så satte de en korv på en pinne för att locka dit vargen. Och när det nu kommer snö på det här, då ser inte vargen att det är en grop. Han triller rakt i. Tjong, så ligger han där.
Sen var det bara att vänta på vargavintern som skulle komma. Och den kom också. Över hela Katthult snöade det och över hela Lönneberga och hela Småland. Nu hade alla bråttom i Katthult, för där gjorde de minsann jul ordentligt. Emils mamma skickade Emil till fattigstugan med mat. En korg full med korv och skinka och sylta och allt möjligt gott. Och så en dosa med snus till Stolle Jocke. Det var Alfreds farfar. Han bodde i fattigstugan. Och där bodde också kommandoran. Det var hon som bestämde över alla de andra, fast hon var ett jon hon också. Hon var en mara, kommandoran, gissa vad hon gjorde. Hon tog all den goda maten som Emils mamma hade skickat och åt upp den själv. Och Stolle Jockes snus snutade hon också upp. Då blev Stolle Jocke ledsen och gick genast till Katthult. Men farfar, vad är det som är på tok? Det var någon palt och inte någon korv heller. Kommandoran och ät upp alltihop. Nej. Det menar du väl ändå inte? Jo. Ge mig min byssa, Alfred, så jag får ta hjälp, kommandora. Nej, men Emil, lugnare. Det är farligt att bli så där arg. Det bryr jag mig inte om, för nu är jag arg. Mitt snus. Ja, du farfar. Stackars den som är fattig. Jag vet det, han som ska ställa till kalas idag. Vem då? Det ska jag. Varenda jon i fattigstugan ska komma hit till Katthult på kalas. Och det är tvärt. Emil, är du säker på att det här inte är något hus? Ja, som sagt är det det, Emil. Nej då, det är inget hus. Det är ett sånt där poet som går sängel och klappar i händerna åt. Så det är så. Emils mamma och pappa var på kalas i Skorphult den här dagen. Och det gav Emil en idé. På något sätt måste Emil lura iväg kommandoran, och han var knepig. Han gick till fattigstugan och där berättade han för kommandoran om kalaset i Skorphult. Och då satte hon genast iväg dit, för kalas tyckte hon om. Men Mari som hon var låste hon dörren när hon gick, så att hennes jon inte skulle kunna komma ut. Finns det inget fönster som går upp nu så vi kan få ut dem? Jo, upp i kommandorans kammare. Den vägen får det bli. Och Alfred och Emil satte en stege upp mot kommandorans fönster, och sen klättrade Alfred upp och hämtade ut alla jonen i tur och ordning. Stolle Jocke och Kalle Spader och Johanette Öre och Tok Niklas och Jocke Kis och Rackare Fia och Perkelanna och Lillklossan och Vibärskan och Salia Amalia. Nej, inte Salia Amalia förresten. Ja, mig får ni inte ut på såna här stölleprov. Vill du inte vara med på kalaset? Mina ben orkar inte gå på kalas längre. Det var synd. Men jag ska skicka med lite kalasmat hem till dig. Ja, Gud välsigne dig för dig, Emil. Gud välsigne dig, Emil. Det sa de alla jonen när de kom till Katthult och fick se all maten som var framdukad på bordet och alla ljusen som lyste så vackert och julaktigt. Stolle Jocke trodde att han redan hade kommit till himlen. Det där är ljus och salighet utan gräns. Sätt igång nu! För nu ska här bli kalas. Och kalas blev det. Och nu vill jag du ska veta vad som stod på köksbordet i Katthult den här annan dagen. Där stod palt och fläskkorv och sylta och leverpastej och bräckkorv och köttbullar och kalvkotletter och revbensspjäll och grynkorv och potatiskorv och sillsallad och saltkött och rimmad ostunga och hackig korv. Och sen stod det ett fat med stora julskinkan på, och så stora julosten, och ett fat med limbröd, och ett med sirapsbröd, och ett med fint rågbröd, och så en stonka enbärsdricka, och en kanna mjölk, och en karott med risgrynsgröt, och en bunke med ostkaka, och en skål med katrinplommon, och ett fat med äppelkaka, en skål med vispgrädde, och en med jordgubbssylt, och en med ingefärspäron, och så en liten helstekt spägris garnerad med sockerkristyr.
Emil, är du säker på att det här inte är något hus? Ida hade just kommit på att imorgon, oj, imorgon då skulle ju alla släktingarna från Ingatorp komma. Och här gick kalasmaten all världens väg. Tänk på att det kommer från Ingatorp imorgon. Där är det redan tjocka så det räcker. Det är väl bättre att maten kommer där det gör nytta. Nu har jag tagit tabras på ribbespjällen. Ja, nu har jag då tagit tabras på sillsaladen. Tagit tabras, sa de, och det betydde att de hade tagit allt ihop så att det blev tomt på faten. Det var därför som det här kalaset sedan i alla tider kallades för Stora Tabberaset i Katthult. För du ska veta att det berättades om det länge efteråt, både i Lönneberga och andra socknar. Och nu satt de där kring bordet alla de små fattighjonen från Lönneberga fattigstuva, och för en gångs skull var de riktigt mätta. Han kärlek är mig mer än guld, ja, mer än världen all. Nu var det kväll och på himlen brann stjärnorna. Det stora tabberaset i Katthult var slut och alla fattighjonen var så mätta att de inte orkade släpa sig tillbaka till fattigstugan på egna ben. Nej, jag tror vi får ta er på V-kärken. Eller vad säger du, Alfred? Ja, det blir bäst. Nu bär iväg! Och iväg bar det. Främst på kälken satt Vibärskan med grisen i famnen. Den hade de tagit med till Saliga Amalia. Det bar iväg ut för Katthullsbackarna så att det bara rök om det, och alla jonen skrek av fröjd, för det var ju så länge sedan de hade åkt kälke. Nå, men kommandoran då? Vad gjorde hon? Jo, när hon såg ljusen i Katthult så skämdes hon. Hon skulle ha velat kika in genom ett fönster för att se om det verkligen var hennes fattigjon som höll kalas där inne. Men hon behövde en låda eller någonting att kliva på. Hon gick en sväng för att leta reda på något. Och någonting hittade hon. Men inte en låda. Hon hittade... En korv. Ja, nog är jag mätt. Men en korv i alla fall, en korv. Ja, kan man tänka sig. Det satt en liten god korv uppspetad på en pinne mitt i snön. Och kommandoran tog ett kliv. Ett enda långt kliv rakt över Emils vargrop. Det var så de fångade vargar i Småland förr i tiden. Men Emil blev inget vidare glad när han hittade kommandoran i sin varggrop. Det var ju en varulv han ville ha, vet jag, ingen kommandora. Det kom för honom att han skulle skrämma kommandoran lite. Oj, det kom en varulv i min grop. Alfred, ge mig min busse. Emil, är du säker på att det är en varulv? Ja, det ser du väl. Har du någonsin sett en sån lurv i fulbäst? Men Emil hade ett gott hjärta och han tyckte synd om kommandoran som grät och tjöt så det hördes över hela Lönneberga. Alfred, ser du inte att det är kommandora? Jo, kors i krösamos, det är det. Hur kunde vi ta så fel? Alfred, hjälp henne upp. Och sen satte kommandoran iväg från Katthult så fort hennes ben kunde bära henne. Men Emils mamma skrev i den blå skrivboken. Tredje dag jul i min nöd om kvällen. Idag har han suttit i snickerboa hela dagen, det arma barnet. Visst är han egentligen from den gossen. Fast ibland tror jag att han är skvatt galen. Emil! Och livet i Katthult gick vidare. Förgrömmade unge! Hur